Ja, Magnus Hall, igår var det partiledardebatt i Sveriges Television och frågan om kärnkraftens framtid debatterades återigen. Har kärnkraften en framtid som du ser det? Ja, nu har vi ju en långsiktig överenskommelse i Sverige om att vi ska ha kärnkraft i Sverige, och jag tror att det är en viktig del i försörjningen. Vattenfall äger bland annat Ringhals kärnkraftverk i Halland. Senare i år stängs Ringhals 2, nästa år stänger ni Ringhals 1. Varför då? Ja, det är för att vi bestämde för 6-7 år sedan tror jag nu att vi skulle livstidsförlänga våra reaktorer, men inte 1 och 2, för de är av en äldre modell, och då hade vi sagt dem till 2025. Men sen beslutade vi under de ekonomiska förutsättningar som fanns för 3 år sedan att vi skulle stänga dem redan tidigare och sluta investera i dem. Så att nu kommer de att stängas i enlighet med vad du sa. Ringhals 1 och 2 ja. Är en dålig affär för Vattenfall. Ja, som vi ser det är det en dålig affär för oss att driva dem vidare. Och det gick inte på något sätt att så att säga liva upp dem igen? Nej, vi har slutat investera i dem, och då skulle vi behöva planera och återinvestera allting, och vi kan inte se den ekonomiska kalkylen. Den finns inte för oss. Du, Magnus Hall, på en konferens i London för några veckor sedan, då sa du: vi kommer inte att lyckas bekämpa klimatförändringar och bli fossilfria om kärnkraften försvinner. Mm. Betyder det att det inte är uteslutet för Vattenfall att bygga nya reaktorer? Ja, alltså den kommentaren var i första hand, om man tittar internationellt så ser jag att kärnkraften kommer att behövas. Många länder har olika förutsättningar. Vi har våra i Sverige och de finns under olika former. Och därför så tror jag kärnkraften generellt kommer att behövas. Hur det kommer att se ut i Sverige, det får vi se. Mm. Men betyder det samtidigt att om andra länder skulle gå Sveriges väg, då har vi problem? Nej, att avveckla kärnkraften att menar avveckla du? Eller? Kärnkraften. Ja, jag tror att tar du ett land som Frankrike till exempel, där man idag har 75% kärnkraft, så ser man att man kommer att fortsätta ha kärnkraften även efter i en oändlig framtid för deras del. Men nu har vi ju då förklarat att Ringhals 1 och 2, ja, de är ingen bra affär. Men kan det bli så att Vattenfall omprövar när det gäller ny kärnkraft framöver? Alltså den frågan är inte aktuell i dagsläget. Nu har vi ju framförallt investerat. Det är inte aktuellt för Vattenfall att bygga. Nej, mitt. Inte nu. Utan nu har vi ju livstidsförlängt de fem reaktorer vi kommer att ha kvar, och de kommer att kunna gå under lång tid framöver. Så det är det som är det viktigaste för oss nu. Samtidigt hör vi i den politiska debatten företrädare för flera partier säga att vi behöver bygga ny kärnkraft. Vi behöver kärnkraften framöver. Vad ska man tro om det när det kommer den typen av besked från politiken? Ja, alltså för mig är det viktigaste att vi nu har fått överenskommelsen och kommer ha den kärnkraft vi har. De 6 reaktorer, de tror jag kommer vara väldigt viktiga för Sverige. Sen får vi se. Det här är ju lång framtid vi pratar om för att kunna ta ställning till det här. För Sverige så tror jag den viktigaste frågan, det är framförallt nu att se till att vi investerar i näten och för elen dit den behövs. Det är de största utmaningarna, elförsörjningen. Jag tycker det är den delen i elförsörjningen som är viktigast. Det är just näten och överföringen, och se till att kunderna får fatt på den el som vi faktiskt producerar. Återigen då till den här partiledardebatten igår kväll. Vi hörde där moderatledaren Ulf Kristersson säga att elen håller på att ta slut. Och Stefan Löfven, han var lika tydlig med att säga att vi har inte någon elbrist alls. Vem av dem har rätt? Ja, delvis har de ju rätt bägge två skulle jag säga, så att vi har elbrist lokalt, men vi har inte elbrist om man tittar på helheten. Och därför är just näten mellan de här två delarna som är bekymret och där vi behöver satsa pengar. Mm. Vad kan du säga om Vattenfalls inriktning och strategi då för de närmaste åren? Ja, alltså vi ser ju klimatfrågan, att lösa klimatfrågan på energiområdet som vår viktigaste uppgift. Och vi har sagt, vårt syfte är att möjliggöra ett fossilfritt liv inom en generation och hela tiden hitta klimatsmartare lösningar. Och vi tror på elektrifiering, det vill säga att man använder el för många områden där man idag använder fossila bränslen. Och vi ser mycket affärsmöjligheter i det. Det är den omställning vi i Vattenfall vill göra och kommer vara med och driva. Du har varit vd för Vattenfall i 5 år nu. Hur har strategin förändrats sedan du tillträdde? Ja, men den har blivit väldigt tydlig på det här området. Och vi kan också se att vi nu jobbar just med de här elektrifieringarna. Det kan handla om att göra stål utan att använda kol. Det kan använda att göra cement, att ladda elbilar. Många nya affärsidéer som finns i elektrifieringen, och där Vattenfall nu tittar på vilken roll vi ska spela. Och så bygger vi mycket förnybart, framförallt vindkraft i havs. Finns det inte en fara då i att
se den här elektrifieringen samtidigt som du då talar om att näten idag är bristfälliga, att de inte räcker till? Ja, och det är just därför som vi trycker på att vi ska kunna få förutsättningar att bygga näten. Och det handlar inte bara om att det behövs mer investeringar. Vi har sett att Svenska Kraftnät tänker öka sina investeringar, men det handlar också om att få miljötillstånd och tillstånd att bygga ut de här kablarna. Vi vet att det finns mycket motstånd i det och långa processer. Framförallt där vi behöver jobba, tror jag, i processerna och förkorta dem. När kan vi ha ett klimatneutralt Europa? Ja, vi tror på 2045, och man ska också inse att tittar man då på hela Europa så är det väldigt många olika förutsättningar i olika länder. Jag tror att till exempel Polen kommer att vara ett av de länder som kommer att komma sist dit, men jag tror att de i slutändan kommer också att gå den vägen. Det är över 25 år dit. Har vi verkligen den tiden? Nej, det har vi inte, men vi måste också se vad som är rimligt, och jag tror det är där någonstans det kommer att hamna. Och det viktiga nu är att Europa har sitt tryck, men också att vi får det här trycket fördelat över världen och att det inte bara är Europa som gör sitt jobb, utan det görs på många ställen. Vi har en svensk klimataktivist i Greta Thunberg som har blivit världsstjärna, får man väl nästan säga. Vad tycker du om henne? Jag är djupt imponerad av Greta och hennes sätt att föra fram sitt budskap och hur väl hon har lyckats. Det måste jag säga. Jag tror hon betyder oerhört mycket för hur vi andra som jobbar med de här frågorna inspireras av att hitta lösningar. Vad har det enormt stora företag som du leder att lära av Greta Thunberg? Alltså framförallt att vi får den här inspirationen till att jobba med det här. Och det här syftet nu att möjliggöra fossilfritt liv inom en generation är väldigt starkt förankrat hos vår personal. Jag tror det är där Greta också bidrar. Du är inspirerad av henne. Jag är inspirerad av henne, men jag tror att vi måste komma med lösningarna på hur det ska gå till.